Varför flyter en båt? Om en knappnål av en metall sjunker när du släpper den i vattnet, hur kan det då komma sig att en träbåt lastad med tjock gubbe inte sjunker? Förklaringen till detta finns i något som kallas för densitet. Det är densiteten hos ett föremål som bestämmer om det kan flyta eller inte. Alla ämnen har en bestämd densitet för en bestämd temperatur. För att ta reda på vilka ämnen som kan flyta på vatten så måste vi jämföra ämnenas densitet med vattnets densitet. Alla ämnen med densitet lägre än vatten flyter, medan det ämnen som har högre densitet än vatten sjunker. Men detta förklarar ju inte hur en träbåt kan flyta, eftersom trä har en betydligt högre densitet än vatten. Vi måste därmed också titta på hur båten är konstruerad. En båt är ett ihåligt föremål som har massor med luft inuti sig. Luften gör att båtens densitet blir lägre än vatten. En båt som flyter på vatten har alltså totalt sett en lägre densitet än vattens densitet, och därmed flyter den.